Därför hoppar Karin Granberg av, frågar doktorn, egentligen, sanningen bakom nya beskedet. Karin Granberg har sedan 2019 varit läkaren som ger svar på alla tittarnas frågor i SVT:s klassiker, Fråga doktorn. Nu har hon bestämt sig för att lägga av. Det har varit lite ångestladdat, men det kommer att bli bra. Det kommer att ge mer frihet till andra prioriteringar. Det är tråkigt, men var sak har sin tid, säger hon till lokaltidningen Norran. Hon har synts som tv-läkare i serier som Robinson och Över Atlanten och ryckt ut när någon kändisdeltagare krävt vård. Men mest känd är Karin Granberg, 62, för att hon sedan 2019 haft rollen som expert och husläkare i SVT:s Fråga doktorn. Tidigare jobbade hon ihop med Susanne Axel, 68, som var programledare fram till 2021. Sedan dess har Sofia Rågenklint, 49, suttit vid hennes sida. Hon är en toppen tjej. Vi har mycket kontakt privat. Vi tänker mycket lika om olika saker och hon är precis som jag en stor djurvän. När vi har spelat in programmen har vi alltid väldigt kul ihop och vi ser alltid till att ta en fika efteråt. Karin är väldigt lättsam och trevlig, har Susanne Axel tidigare sagt till Nöjeslivet. Sofia Rågenklint har beskrivit sin kollega så här. Karin har blivit en av mina närmsta vänner. Hon är helt underbar, både att jobba och umgås med. Vi delar det mesta med varandra. Hon bor ju väldigt långt bort, men har hon vägarna förbi Skåne så slipper hon inte undan, skratt, har hon sagt till Nöjeslivet. Valde själv att sluta. Nu är däremot tiden som husläkare i programmet över. Karins avtal gick ut i slutet av förra året och hon har själv valt att inte förlänga. Hon gjorde sin sista sändning i december. De, SVT, har ingenting med det att göra. All TV ser över sina prioriteringar, men det har inget med mitt beslut att göra eller vår relation. Det är ett beslut som vuxit fram och det är olika anledningar till att jag kände att det nu är dags. Mitt kontrakt gick ut vid årsskiftet och jag hade tänkt fortsätta, men förutsättningarna ändrades, säger hon själv till Norran. Hon har väldigt många andra uppdrag som också tar mycket av hennes tid, därför har hon valt att backa när det kommer till det här. Karin jobbar nämligen som läkare i Region Norrbotten och på Falk som företagsläkare. Dessutom har hon uppdrag för ishockeyklubben Skellefteå AIK. Rollen som ansvarig läkare för kändisbåten i Över Atlanten behåller hon också. Hon har 6 barnbarn och ytterligare ett är på väg. Hon vill därför frigöra lite extra tid för dem. Det har varit lite ångestladdat, men det kommer att bli bra. Det kommer att ge mer frihet till andra prioriteringar. Det är tråkigt, men var sak har sin tid. Jag önskar min efterträdare lycka, säger hon. I säsongspremiären var det distrikts- och infektionsläkaren Maria Furberg, 53, som sände ihop med Sofia Rågenklint. Har förlovat sig nyligen. Ytterligare en viktig faktor till beslutet är att Karin Granberg sedan slutet av 2023 är förlovad med sin nya, stora kärlek Nick, som bor i Australien. De möttes på Fiji när hon var där för att spela in Robinson. Hon har tidigare berättat om vikten av att som 60 plus fortfarande ha ett aktivt sexliv. Det är jätteviktigt. Det är viktigt hela livet, men det är lättare att njuta av det när man blir äldre. Så är det i alla fall för mig nu, man får ta mig som jag är. Jag är modigare nu och det är jag glad för, har hon sagt i en intervju med Amelia.